Då ska vi prata om att besiktiga sin släktforskning. Hur bra koll har du? Jag heter Eva Dahlberg, bor i Jönköping men är just nu i Skåne där jag har hälften av mina rötter och jag har hälften av rötterna i Norrbotten. Jag har släktforskat sedan jag var 13 år, vilket är i slutet på 1970-talet. Jag har varit aktiv i släktforskarrörelsen i flera olika roller sedan 2002. Jag är för närvarande sedan flera år vice ordförande i föreningen DIS, som är Sveriges största förening för släktforskare med ungefär 20 000 medlemmar. Och jag är särskilt intresserad av släktforskningens kvalitet och etik och specialiserat mig på emigranter och på senare tid även på DNA. Det viktigaste först, de flesta av er släktforskar redan, men vad är släktforskning? Jo, för att citera Arkiv Digitals handbok av Håkan Skogsjö, Släktforskning på riktigt, så är släktforskning konsten att spåra släktingar och fastställa släktskap med en metod som ger resultat som är korrekt och möjligt att verifiera. Det ska alltså både vara korrekt och det ska gå att verifiera genom att man kan gå tillbaka i källmaterialet och titta på det. Boken är nyttig även för erfarna släktforskare. Det är många som säger det är en nybörjarbok och den säljs ju ofta på det, men den är väldigt väl värd att läsa även för erfarna släktforskare så att ni vet vad ni pratar om. Repetera det du kan och lär dig någonting nytt av den. Det viktigaste med släktforskningen är alltså att fastställa släktskapet rätt och identifiera personerna då i rätt person i rätt sammanhang. Att en person identifieras med sin plats i en familj som barn, med rätt föräldrar men även med rätt syskon, rätt partner och rätt barn i sin tur. I en enda lång kedja, barnet blir huvudperson och har då föräldrar, syskon, barn och det barnet blir huvudperson i nästa generation och ska ha rätt familj och så vidare. Likadant uppåt, föräldrarna behöver hamna på rätt plats i sin familj. Så enkelt är det, eller så enkelt är det inte. Källhänvisningar, vad är det för någonting? Det pratar vi ofta om. Källhänvisningen, den talar om var en uppgift finns eller var den kommer ifrån. Oavsett om du har uppgiften från en kyrkbok, en bouppteckning eller en databas som Sveriges dödbok. Nu gällande version så att säga är för åren 1860-2017, det är version 7. Men var det en tidigare version du använde i delar av ditt släktträd? Vilken version var det? Har du bara skrivit Sveriges dödbok? Var det 3:an eller 5:an eller 7:an? Uppgifterna om en person kan skilja och det kan skilja ganska kraftigt mellan versionerna för att man har jobbat och bearbetat med dem mellan versionerna. Man har inte bara lagt till fler personer och fler årtal utan man har förändrat innehållet också. Rättelser, kompletteringar och så vidare. Men är källan ett släktträd i Ancestry, i Dispyt, som är föreningen DIS stora släktdatabas? Kommer det från Family Search eller från Family Tree DNA, från Geni, från MyHeritage? Liksom det är ett släktträd, det är också en källa. Källan kan också vara din mormor eller en annan valfri person som har berättat någonting för dig, skrivit någonting till dig. Det kan vara en artikel i någon bok eller tidskrift och så vidare. Vissa saker är mycket lättare att hitta igen. Andra saker kan vara försvunna eller det som din mormor berättade för dig, det har hon bara berättat för dig och då går det ju inte att återskapa mer än det du har antecknat och antecknat att det kom från henne. Vad innehåller då en bra källhänvisning? Ja, i korthet så är det uppgifter om var du har hittat informationen så att du kan hitta den igen. Och då räcker det ju inte att du skriver att du hittade den på internet eller i Arkiv Digital. Där finns det
vansinnigt många ställen som du kan ha hittat den på. Och inte heller biblioteket eller Ancestry. När det gäller då de offentliga träden så kan man ju ange vems träd du har hittat uppgiften i, vilket datum du var in där. Och i källmaterial på en del databaser så försvinner de över tid. Både Ancestry och Family Search har kontrakt med olika arkivinstitutioner så att ett certifikat, till exempel ett amerikanskt dödscertifikat som du har hittat en gång, det kanske inte finns kvar 2 år senare, för då har deras kontrakt att visa upp det försvunnit eller tagit slut. Så att det kan vara bra att ladda ner det källmaterial man hittar på olika leverantörer utanför Arkiv Digital. Tips om utformning av källhänvisningar finns i den där boken som finns på sliden här, källkritik. Och källkritik, det är ju någonting annat än bara källhänvisningen. Det handlar om att lära känna källmaterialet, att använda hellre bättre källor än sämre källor. Det finns bättre och sämre. Det diskuteras till exempel i Arkiv Digitals handbok Släktforskning på riktigt. Ifrågasätt de källor du läser och ser, och det kommer jag visa lite exempel på. Och lär dig mer. Det är alltid bra. Varför räcker inte en bra källhänvisning? Jo, det är så att källhänvisningen i sig ger inte information om det är en korrekt identifierad person. Det jag nämnde nyss. Med rätt föräldrar, rätt partner, rätt syskon, rätt barn. Det säger inte källhänvisningen. Den säger att du har hittat en person. Men den bygger inte samman nätverket för personen med föräldrar, partner, syskon och barn. Källhänvisningen, den ger ingången till en källa, men du måste ändå värdera och tolka den informationen som finns i källan. Och om källhänvisningen däremot är till en artikel som tolkar en rad olika källor, så behöver du ändå värdera kvaliteten på den forskningen du läser. Det är det här med att lära sig mera. Beroende på när boken eller artikeln är tryckt, det kan finnas rättelser publicerade, och kontakta en författare om personen finns i livet. En annan släktforskare kan du ange som källa och inte blint använda de uppgifter han eller hon har angivet i materialet eller artikeln du fått. Det var nyligen en som efterfrågade personen som hade gjort en släktutredning, för hon ville veta liksom, kan jag få kontakt? Vilka källor har personen använt? Vissa av dem stod i materialet och vissa stod inte. Så det är ett bra exempel på att man behöver gå vidare. Men fram tills man har kunnat gå vidare så är det forskaren i sig som är källan. Men observera, du kan notera de motstridiga uppgifterna du kommer att hitta i din släktforskning, för det är ganska vanligt. Och då menar jag inte fel i registrerna, till exempel felavläsningar vid registreringen i till exempel befolkningen i Sverige. Utan när kyrkboken i sig ger olika datum eller olika årtal. Det är väldigt vanligt, i alla fall flera socknar jag forskar i, att en person har olika datum, födelsedatum, ibland även födelseår, mellan eller över sin livstid. Du ska följa personen från vaggan till graven i så många källor som möjligt och notera då gärna de skilda uppgifter du hittar. Eller till exempel efternamnet. Inte stavningen i sig, men är den som heter Lundgren några år densamma som sen heter Lundberg, kan du hitta när den ändringen sker. Notera det i ditt släktforskningsprogram eller i ett kollegieblock. Och försök att förklara de motstridiga uppgifterna. Inte bortförklara dem, utan förklara dem. Det här är ett exempel ur en församlingsbok i Nederkalix uppe i Norrbotten. En släkting till mig.
där yngste sonen, denna församlingsboken täcker perioden 1911 till 1922. Yngste sonen i den där familjen, han står som född 1908 i december. Men jag gick direkt på Sveriges dödbok och skulle då hitta när Joel, kan inte stavas på så många sätt, och det födelsedatumet, när dog han egentligen? Jag hittade inte honom i Sveriges dödbok, och då är ju alltid förklaringen, åh, han har emigrerat. Men det hade han inte. Utan jag slog upp honom i födelseboken och tänkte man ska ju titta i alla källorna. Och i födelseboken finns en hänvisning. Och i den hänvisningen finns en uppgift att födelseår och datum är på föräldrarnas bestämda yrkande och med stöd av barnmorskans anteckningar eller uppgifter ändrat från december 1908 till februari 1909. Han är alltså inskriven i födelseboken tre månader innan han föddes. Och hur det har gått till, det finns det ingen anteckning om, det finns inga notiser, jag vet inte. Så det är mycket tydligt rättat i födelseboken, men på föräldrarnas bestämda yrkande så rättades födelseboken. I församlingsboken finns inte minsta lilla anteckning, varken den där han föds som då täcker åren 1900 till 1911, eller den här som på bilden 1911 till 1922, där är det fortfarande det felaktiga födelsedatumet som står. Han var yngst i barnaskaran, så det fanns ingen anledning att vilja flytta på hans födelsedatum av den anledningen att han skulle vara lite född lite för tidigt i förhållande till äktenskapet. Så någonting som ändå tyder på att de har haft en lapp med ett namn och ett datum som de har skrivit in, men då var han ännu inte född. Förklaring, det kan man inte alltid få. Jag har en annan uppgift på en av mina anor som den förra var inte en ana, det var en släkting. Detta är en ana, Anna Persdotter. Det står en enda gång fel patronymikon på henne. Hon heter Bengtsdotter annars. Men den här husförhörslängden med ett felaktigt patronymikon, Persdotter, den används av några forskare som profilbild på henne på Ancestry. Trots att det är den enda som visar någonting annat än vad hon hette. Släktforskning. Det låter högtidligt, men det är en metod. Det är ett hantverk. Och den här bilden är mer än 20 år gammal. Men den är från internets ungdom. Men släktforskningsmaterialet, källorna, internet är fortfarande bara toppen på isberget. Mycket material och mycket forskning återstår genom att källorna finns på bibliotek, i arkiv och så vidare. Långt ifrån allt är digitalt. Och det innebär att det finns, förmodligen det finns bara inte där det är mest lättillgängligt för oss. Vi har mycket mer tillgängligt nu än bara för 5 år sedan, men fortfarande inte allt. Men en metod, det innebär också att du behöver veta vad du gör för att få rätt resultat. Inom andra hobbies eller vardagliga sysslor så har vi ofta anvisningar. När du stickar eller virkar, är det en grytlapp eller en tröja du ska göra? Du behöver veta vilket med det material du har. Du har en garn och nål, men det blir inte automatiskt det ena eller andra. Och med smör, mjöl och socker, ägg, så kan du göra väldigt många olika saker. Det kan bli en sockerkaka eller det kan bli en småkaka. Det beror på metoden och receptet. Och inom släktforskningen så har vi då motsvarigheter som talar om hur gör vi för att nå det resultat vi vill. Och där är Arkiv Digitals handbok. Det är en bok om metoder och den är som jag säger riktigt bra. Och det säger jag inte bara för att jag pratar för Arkiv Digital idag, utan jag säger det varje gång jag rekommenderar den. Handböckerna från Släktforskarförbundet i Rötterbokhandeln. Det finns i olika ämnen som fördjupningar. Det finns nu mer än 21 stycken
för någon släpps i höst här. Där har jag då källkritik, mantalsforskare som exempel här, men även några böcker som ligger utanför handbokserien. Latin för släktforskare och gamla sjukdomar. De två är riktigt bra. Man lär sig mycket. Och vill man inte köpa dem från Rötterbokhandeln så finns de ofta att låna på bibliotek. Andra metod, skrifter, är släktforskarnas årsbok som Släktforskarförbundet ger ut. Finns i Rötter Premium på rötter.se. Och sen finns två tidskrifter som Genealogiska föreningen ger ut som heter Svensk genealogisk tidskrift och Släkt och hävd. De två är också bra exempel på metodartiklar. Du kanske inte allt. Många vill läsa om artiklar som handlar om släktingar så att man tycker att man får ut någonting av det för att man läser om en släkting. Men de här är värda att läsa för att lära sig mer om hur man släktforskar, särskilt i äldre material. Så man har stor behållning även om den inte rör den egna trakten eller den egna släkten. Som många av er vet så finns det olika leverantörer av källor, både av originalkällorna och av register till källorna. Arkiv Digital, stor och bra tjänst, omfattande. Riksarkivet, det svenska finns, det som de har på internet finns i digitala forskarsalen. Den hette tidigare SVAR. Numera heter det Digitala forskarsalen. Riksarkivet är gratis och kan i många fall komplettera Arkiv Digital att man har lite olika källmaterial. Och sen leverantörer som har ett mer begränsat utbud eller innehåll. Det saknas till exempel bouppteckningar i deras material helt och hållet. Det är företagen Ancestry, organisationen Family Search och företaget MyHeritage. De har svenskt material alla tre, men de har mycket mer begränsat i tid, omfattningen, och de har begränsat i olika typer av källmaterial. Något vi som släktforskare sällan tänker på, det är att källmaterialet har inte skrivits för att vi släktforskare ska ha ett underlag för att fylla i fälten och rutorna i våra släktforskningsprogram. Ibland kan man tro det, att det är bara för att jag enkelt ska skriva in och jag ska aldrig behöva fundera, utan jag skriver in årtal och namn och jobbar vidare. Men det var ju inte därför de gjorde, så det är därför de till exempel inte alltid är så perfekta som vi gärna skulle vilja. Kyrkböckerna kan också vara både förstahandskälla och andrahandskälla till olika uppgifter. I en husförhörslängd så är nattvardsgången och boendeplatsen, det är förstahandskälla, men födelsedatumet eller födelseåret och födelseplatsen, det är en andrahandskälla. Kyrkböckerna kan också ha fyllts i långt efteråt. Till exempel i Kisa församling och i Angereds församling. Det vänstra här, det är exemplet från Kisa. Det är hämtat ur släktforskning på riktigt, men ursprungligen så var det en artikel i släktforskarnas årsbok där man, en släktforskare, Bo Lindvall, han hade noterat att prästen i Kisa, han hade vid en viss punkt tidigt 1800-tal, han hade förbättrat husförhörslängderna genom att ta uppgifter ur födelseböckerna och notera dem i husförhörslängden. Medan, och det gjorde ju då att han satte exakta datum på folk som levde då, men tog ett datum från en personer som kanske var avlidna eller bortflyttade. Så det är en fara. Och i Angered, det här är ur en artikel, ett direkt citat ur ett protokoll, sockenstämmoprotokoll publicerat i Diskologen här om året.
Där de konstaterade att det var för flera, en ganska lång period så hade man inte skrivit upp födda, vigda, döda. Framförallt inte födelsedatum, födelse- och dopdatum hade man inte skrivit in i kyrkböckerna. Och man fick istället då vid sockenstämman räkna upp vilka barn som fanns och vad de hette och vems föräldrar, alltså föräldrar och barn, sattes ihop. Så att man konstruerade födelseboken i efterhand, ganska många år i efterhand. En av de mina favoritkällor, det är bouppteckningar. De är en guldgruva. Det är viktigaste källan för att fastställa släktskap. Att det finns föräldrar, barn, syskon. Men de behöver inte innehålla samtliga ättlingar helt korrekt. Det var inte deras syfte. Till exempel kan en emigrant saknas även om han fortfarande lever för att han fick ut arvet vid emigrationen eller att det fanns så lite att man inte brydde sig om att leta upp de bortflyttade som man ändå inte hade någon kontakt med längre. Det kan vara så att ett utomäktenskapligt halvsyskon inte framgår som ett halvsyskon i en bouppteckning utan verkar vara barn till bägge föräldrarna, det vill säga det kan stå i en pappas bouppteckning att han har de här barnen fastän familjen och han själv liksom de vet att äldsta barnet är inte hans. Han gifte sig med hustrun och barnet var några år gammalt men de har hela tiden betraktats som en gemensam syskonkull och då har man liksom sagt att det här är ättlingarna, det här är barnen även om inte alla är från hans biologiska barn. Bouppteckningarna är extra värdefulla när den görs för en vuxen person utan egna barn, till exempel en barnlös faster eller morbror, gift eller ogift, men när det gäller att spåra ättlingar till de andra syskonen, till exempel emigranterna, så kan emigranten vara arvinge efter en gift men barnlös morbror. Bouppteckningar finns sällan före 1730-talet och de finns inte heller alltid bevarade i arkiven. Bouppteckningarna kan på 1700- och 1800-talet ofta lista om den avlidne var förmyndare för till exempel syskonbarn. De är värdefulla när husförhörslängder saknas. Här i Skåne så ser man ju i många församlingar det inte finns husförhörslängder före tidigt 1800-tal. Det finns födda, vigda, döda och det finns bouppteckningar och då är de värdefulla för att få de här familjekonstellationerna. Bouppteckningarna finns inte alltid på internet. De är exempel på det där isbergets topp. När de finns på internet så är det främst hos Arkiv Digital, till viss del i Riksarkivets digitala forskarsal och som jag sa tidigare, de finns inte hos Ancestry, inte hos MyHeritage. Men du vet inte om en bouppteckning finns och vad som står i den, vilka som räknas upp förrän du har sökt överallt, alltså även utanför internet. Och du vet inte vilka som nämns i den. De är en guldgruva, men när det gäller emigranter till exempel så kan det stå en exakt adress i USA, Kanada, Danmark. Eller så kan det stå att dottern, systern är gift med målaren Oskar Larsson i Brooklyn. Det är ju jättebra. Men det kan också stå att de bor på en känd adress. Ibland anges den, men som sagt, ibland anges den inte. Fastän de känner till den så står den inte. Det kan stå att emigranten bor på okänd adress eller lär vistas i Amerika. Och sen kan det vara så att emigranten eller barnen inte nämns. Och även i, för min del i Skåne så är det Stockholms emigranten som inte nämns. Så att det, man vet inte varför de inte nämns och man kan inte dra slutsatser helt enkelt. Hos Arkiv Digital så kan man hitta bouppteckningar på två sätt. Man pratar väldigt ofta om, och det är ju den som ni från Arkiv Digital gör
reklam för med pressmeddelande nu, för det är den som utökas. Det är den högra delen då här i bilden, registersökningen. Bouppteckningsregistret som Arkiv Digital väldigt tacknämligt håller på att skapa och är under uppbyggnad, som man hittar under registersökningsknappen. Men jag går fortfarande mest i den vänstra varianten här via arkivsökning. För då går jag via socknen där personen avlider, och då finns bouppteckningarna finns ju filmade för hela tidsperioden. Från tidens begynnelse för häradsrätterna eller rådhusrätterna till 1960. Men det behöver inte finnas ett register för dem. Så att även om de inte finns i registersökningen till höger, så finns de i arkivet till vänster. Så via arkivsökningen kan man hitta dem, och där kan man hitta register också instoppat i häradsrätten. Som gör det enkelt att söka, annars så är det ju ganska enkelt att bläddra sig fram. Och här är ett exempel också där registret är nyuppdaterade till höger, innehåller Södra Åsbo häradsrätt fram till 1851, det registret. Men går man direkt in i det som kommer efter för 1873 den skapades, eller 78. Södra Åsbo Bjäre domsaga, då finns det register till 1900-talet. Och de hittar man alltså via arkivsökningen, men inte via registersökningen. Så som sagt, det finns flera ställen att titta på än så länge, men vi ser fram emot ett komplett register. Det förenklar livet. Bouppteckningar finns också en hel del i Riksarkivet. De rent fysiska bouppteckningarna ligger ju i Riksarkivet, men de digitala bilderna kan finnas i digitala forskarsalen i domstolsarkivet via databasen här som ni ser. Men ofta finns det inga bilder. Och det finns beställningsformulär om man vill att använda för att beställa egna kopior av dem. Man får dem för det mesta på mail, väldigt enkelt. Men man kan också hitta register. Nu bör det väl bli mer sällan, men att det kan finnas ett register till bouppteckningen hos Riksarkivet, och sen kan du gå till Arkiv Digital och slå upp själva bilden då med hjälp av det registret. Men ju mer omfattande Arkiv Digitals eget bouppteckningsregister blir, desto mindre blir behovet av att använda Riksarkivets register separat. Men i dagsläget kan man använda det gratis registret hos Riksarkivet och sen slå upp bilden i Arkiv Digital. Det allra vanligaste jag hör och läser när folk säger att de är källkritiska och att de kontrollerar, då säger de att jag kontrollerar ju alla uppgifter, jag dubbelkollar alla uppgifter innan jag lägger in dem i mitt träd. Ja, man måste vara försiktig, man accepterar ju inte bara rakt av och så. Men hur kontrollerar man det där? Och när slutar man att kontrollera och går över till något som oftast blir genealogiskt önsketänkande? Många tycker det är enkelt att kontrollera 1800-talet, 1700-talet kanske, och sen slutar de kontrollera. Sen så är det väldigt lätt att man bara klickar i dem där och kommer till 1200-talet eller 800-talet. Det genealogiska önsketänkandet. Det här är ett exempel på en uppgift många säger att de dubbelkollar. Det här är ett faktiskt exempel. Erik Eriksson, född 1739 i Korpika i Nederkalix, Norrbottens län. Död den 21 september 1786. Gift den 23 april 1765 med Anna Nilsdotter. En vanlig uppgift, och folk säger då, den dubbelkollar jag. Jag går in och tittar i födelseboken och där finns en Erik Eriksson. Och jag går in och tittar i dödboken, det är datumet. Och det är datumet, det finns en Erik Eriksson som gift sig med Anna Nilsdotter. Då har jag väl dubbelkollat. Då kan jag skriva in det. Nej, det här är tre stycken olika Erik Eriksson.
En Erik Eriksson, han som bor i Korpigård, han och är född där. Han är gift med en Sara Jönsdotter och har de barnen och är gift ett annat årtal. En annan Erik Eriksson är gift med en Anna och det var den vigselnotisen vi såg. Medan den tredje Erik Eriksson, hans hustru heter Lisa och han har en helt annan barnkull. Så de här tre Erik Eriksson, de finns. Man dubbelkollar så ser man ju alltså att de finns. Det finns en Erik Eriksson på varje datum i kyrkoboken. Så där kan man ha en perfekt källhänvisning till själva volymen, till källan och den stämmer. Men det är fortfarande för varje uppgift så är det tre olika personer. Det är en fru och en barnkull och andra föräldrar. Det är en annan fru, en annan barnkull och det är en tredje fru och tredje barnkull. Alltså tre skilda personer. Så när man ska ha det här nätverket med korrekt plats, rätt föräldrar, rätt syskon, rätt barn. Den saken kan man inte dubbelkolla genom att gå in i födelsebok, vigselbok och dödbok separat för sig. De tre uppgifterna är bojor eller bojar. Och det man behöver göra är att slå en brygga över de här. Och den gör man genom att titta i annat källmaterial. Och då är till exempel bouppteckningar, det är att titta på faddrar, det är att titta på i domböcker och fördjupa sig i materialet. Likaså det här är ur folkräkningen för 10 år sedan, 15 år sedan skulle jag säga. Då satt vi som släktforskare och hade tillgång till folkräkningarna 1880, 1890, 1900. Det var Sveriges befolkning heter de också och de finns i folkräkningarna. Och det var egentligen de enkla register vi hade. Och det här är för 4 år en och samma person. Kajsa Helena Andersdotter Lundholm. Och de här 4 åren för folkräkningen, den är ett nedslag vid slutet av året, vårt 10:e år, så skulle man göra ett utdrag ur husförhörslängderna av statistiska skäl till statens till Statistiska centralbyrån, SCB, Statistiska centralbyrån. Och det var alltså statistiska skäl. Det var inte att korrekt återge var en person var född. Så att i vissa av de här fallen så är felet, för hon har 4 olika födelseförsamlingar, Överkalix, Överluleå, Edefors och Jokkmokk. För det mesta så är det där hon har bott de här åren. Så att det är utdraget är liksom, man gjorde det enkelt för sig, man bara noterade vilka som bodde på orten och när, hur gamla de var när de var födda. Så att det blev 4 olika födelseförsamlingar. Så att det kan jag ju aldrig verifiera genom att gå in och hitta henne i födelseförsamlingen för de här 4 församlingarna, det årtalet, för hon finns bara på ett ställe. Så det är en sån sak jag noterar som en motstridig uppgift i mitt släktforskningsprogram. Sen så vill jag gärna göra en allmän varningsflagg. Det är väldigt generaliserande, men det är det här med att använda bättre och sämre källor. Och rent generellt sätter jag en varningsflagg för material i olika internetträd, oavsett databas, men före 1700-talet. För det är just som jag sa tidigare, det är här de vanliga källorna som är lätta för alla att kontrollera slutar och vi blir beroende av annat material. När det gäller adel så
finns det två rättesnören eller ett rättesnöre före 1625. Bör man använda äldre svenska frälsesläkter, ett bokverk. Och efter 1625 så använder man Älgenstierna med de rättelser som har kommit där. Det finns flera band med rättelser. Är man Vasaättling, det är många som är det, då finns det ett nyutkommet bokverk, kom det 2019. Sveriges kungasläkt finns att läsa om på www.släkt.se. Det är tre volymer tror jag. Per Andersson har, som författare och forskare av det, har gjort en källkritisk bedömning av vad han har tagit med i de tidiga generationerna. Så det finns liksom en relevant genomgång av och publicerad bedömning om vad har han tagit med av de här olika påstådda frillorna till kungasönerna. När man släktforskar och kommer till 1500-talet och 1600-talet, jag sa lär dig mer. I artiklar i Svensk genealogisk tidskrift finns det flera mycket bra artiklar om just hur man tänkte, hur man bedömde släktskap, arvsgång och liknande. Rena metodartiklar där man lär sig jättemycket. Har man rötterna i norra Sverige framförallt så kommer man ofta in på att man har Bure i släkten. Och då finns DVD:n Johan Bures släktbok. Det finns buredna.sjolunds.se, det är Peter Sjölunds sida. Och så finns den här Leif Boström, familjenboström.se. De tre genomgångarna av Johan Bures släktforskning som gäller nedtecknat 1600-tal och gäller från 1400-talet och tillbaka, eller från 1400-talet mot nutid. De tre går, särskilt Urban Sikeborgs forskning som finns i artiklarna på DVD:n Johan Bures släktbok är mycket värdefulla och rättar till mycket av det här önsketänkandet som har funnits på internet och i skrifter de senaste 100 åren. Svenskt biografiskt lexikon finns digitalt på Riksarkivet. Man hör ofta att folk har Sigrid Storåda i släkten. Men på Svenskt biografiskt lexikon kan man läsa att hon har kanske inte ens existerat. Så det är ju en bedrift att vara ättling till henne då. Svenska släktkalendern är ett verk som ges ut vartannat år. Valloner. Har du det så undvik också gärna önsketänkanden där. Där finns det flera böcker och DVD:er om valloner. Och Svenska Vallonsällskapet har de har gått igenom sitt material ganska mycket de senaste åren. Men bokverket Nordisk Vallongenealogi, del 1 och 2 av Kjell Lindblom kom för några år sedan och ger mycket bättre underlag än hans äldre böcker. Han har gått igenom mycket av de äldre böckerna han har gjort. Och här nere i nordvästra Skåne så finns Kullasläkten publicerad och där görs de äldre leden genom bra så att man inte heller ska gå för långt bak i tiden utan ha fakta på fötterna. Ett annat material som de flesta av oss använder det är Sveriges dödbok och som jag sa tidigare så finns det olika innehåll i olika versioner av den. Det kommer en ny framåt juletid i år, version 8. Och då kommer många rättelser och kompletteringar vara gjorda också, inte bara flera årtal. Och här är några exempel på sånt som man kanske sällan tittar på. Här har jag klippt bort namnen på personerna, men det ni ser här nere, alltså här står, överst här är personerna och sen så kommer född och civilstånd. Dödsdatum är också här uppe där jag klippt bort. Och så står det församlingar. Och så står det vilka källor som används. Och de här källorna kan man också väldigt sällan för personer avlidna på 60, 70, 80-talet och mot nutid. Så är det ofta myndighets
material de är. Det är myndighetsregister, så de kan man väldigt sällan få ut. Det är liksom, det är inte de man ska använda, det är gamla hålkort och liknande som man har använt och läst. Men det är källan ifrån grunden, och sen kan det vara kompletterat med olika saker. Till exempel med dödboken, DB. Här har det som då, den här post-ID, det är nog inte så många som noterar det för sina släktingar. Men det är det unika databasnumret för personerna. Här nere står då i en del fall. Den här är ju så, en sån som är exempel på att folk ibland skickar in rättelser ganska obetänksamt. För på den här personen så står det felaktig rättelse nyss. Så den som har skickat in en rättelse har skickat in någonting som de sen har skickat in och sagt att det var fel det jag skickade in. Och då hamnar det i databasen. Det är lite synd. Här är ett exempel där det står född, inrapporterade rättelsen är att personen är född i Balkåkra i Malmöhus län. Källa annan, och det är, står det i klartext Sveriges befolkning. Exempel Barkåkra med R som ligger i Kristianstad. Här är också det är samma, det är Barkåkra personen här. Men sen är det också så vad man kan notera, men som man sällan tänker på, för man söker ju för det mesta på antingen ett namn eller födelsedatum. Det är att det finns otroligt många personer ut som är avlidna, inskrivna i dödböcker, men alltså helt okända personer. Och där står de som ingen namnuppgift. Och i vissa fall, man hittar dem, man kan inte söka på ingen namnuppgift, utan man får söka på till exempel avlidna 190, så blir det avlidna 1900. 00-talet, eller sök på 1890-talet. Man hittar då dels personer helt utan namn och bara står okänd man i 70-årsåldern. I vissa fall kan de här årtalen representera, som ni ser i nedre delen av bilden, då kan det representera att man har uppskattat personen att vara cirka 30 år, och då ett uppskattat födelseår. Så att många av dem, det kan vara drunknade sjömän, det kan vara folk som har gått vilse, hittats på skogen, på myren, långt senare, så man har alltså aldrig kunnat identifiera dem. Men man har hittat dem, man har begravt dem. Och så att många av dem som vi saknar i Sveriges dödbok, de kanske inte alls har emigrerat, utan de ingår i de här försvunna, hittade, namnlösa. Ett exempel på att göra rättelser till publicerat material, det är ju att skriva artiklar. Här är två artiklar ur lokala släktforskningstidningar från 2004. Man kan ju tycka att man då sprider informationen med rättelserna, men ofta så når det inte fram särskilt bra. Artikeln om Johan och Margareta till höger, den skrev jag som sagt 2004, men 2021 så cirkulerar fortfarande väldigt felaktiga uppgifter om de två familjerna. Det är Johan och Margareta i byn Vännäs. Det fanns två föräldrapar med samma namn som levde samtidigt i samma by och som har blandat samman i många böcker och publicerade släktträd. Jag gjorde då en genomgång av kyrkböcker. Det finns husförhörslängder för den tiden i den socknen, Överkalix. Jag gick igenom generalmönsterrullarna eftersom det skulle vara en korporal Dunder som var en av papporna. Och jag gjorde en rejäl analys av faddrar, för det är ett vanligt man behöver göra när det saknas bouppteckningar.
men för att återskapa familjesammansättningarna med rätt syskon, rätt föräldrar, rätt barn, så behöver man titta på vilka är faddrar till barnen. Och under 40 års tid, 1746 till 1786, så hittade jag då utöver de 8-10 barnen i respektive ursprungsfamilj så fanns det 100 barnbarn. 94 som var döpta i den ena församlingen och 6 som var födda och döpta i grannförsamlingen. Och jag hade tur att ingen av barnen ur den ena familjen gift sig med barn ur den andra familjen. Så att jag hade de här barnen och deras barnaskaror, 100 barnbarn att utgå ifrån. Vilka är faddrar till de här 100? Och då kunde jag ju notera att faddrarna i princip hade hämtats bara från den egna familjekretsen. Alltså det var bara syskon, det man kunde tänka sig var syskon till den, i den ena familjekretsen respektive den andra familjekretsen. Så det tyder på släktskapet mellan en Margareta och en av döttrarna till ursprungs Johan och Margareta som var min då. Och sen kontaktade jag många andra släktforskare då. Och då var det en som gav tips om att de här familjerna fanns i småprotokollen vid lagfarter som skulle uppbud för fastigheterna för att få någon lagfart på fastigheten på gården. Så att det fanns två protokoll, ett från 1761 där den ena familjen räknas upp, alla syskonen och döttrarnas namn och vilka som var gifta med vem eller ogift vid tillfället. Och sen fanns det en uppräkning för den andra Johan och hans barn, både söner och döttrar. Så där blev det liksom att ställa samman källor från olika håll och få en sammanställning av hur en familjegrupp ser ut. Och just de här volymerna av småprotokoll finns i Arkiv Digital. Men annars kan man göra en beställningsfotografering när Arkiv Digital har kommit igång och fotografera igen. Eller beställa uppgifterna från arkiven eller besöka landsarkiven själv. Det finns ju olika sätt att komma åt materialet och sätta sig och forska på det. Genealogiskt önsketänkande, det är det kallas när man då, om man säger, man ger upp att ha kontrollerat i nutiden och sen tänker man sig att 1600-talet, 1400-talet, det kan jag inte, utan där litar jag på det som skrivs. Och då finns det ju bra och dåligt sådant. Och det finns en skrift som spreds väldigt och har använts av många som då gör att man landar i tidigt, ja, alltså på tidigt 200-tal, 300-tal och även bak till antiken och man kommer en del kommer ner till faraonerna. Och den artikeln som gjorde det här, den blev då recenserad av en medeltidsforskare i Sverige, Anders Winroth, och den är publicerad, den här recensionen. Så att det är inte omöjligt att Settipani har funnit den rätta lösningen, men chansen är minimal att han skulle vara den riktiga i samtliga fall. Så att just det här att sätta stopp i tid, om jag härstammade från Henrik den första eller något av hans syskon skulle jag faktiskt sätta stopp redan vid deras morfars mor, Constantia. Settipanis slutsatser om hennes föräldrars identitet är så osäkra att jag inte skulle vilja ha dem i min omtavla. Det är för mig som släktforskare en källa till stolthet att veta att jag bara har släppt in säkra anor i min omtavla. Den stoltheten överträffar vida den jag skulle känna om jag kunde bevisa att jag härstammar från Ramses den andra, alltså faraon. Just det här att bara för att någonting finns behöver man ju inte koppla på det på sin antavla. Försök bedöma, försök lära dig, försök läsa på. När ska du själv sätta stopp? Då kommer ju nutidens lösning på allt, DNA.
Det är så många som säger DNA ljuger inte. Och då säger jag nej, men det berättar inte hela sanningen direkt heller. Det är en källa som måste värderas och tolkas på samma sätt som andra källor. Det här är min träfflista. Och det vet ni bara för att jag säger att min träfflista. Och där står att jag har en far eller en son och en mor eller en dotter. Och sen står det fullbror, halvbror, grandfather, grandson, uncle, nephew. Det här visar att jag måste tala om för programmet. Inte bara jag, om det är min far eller är det min son, är det min mor eller är det min dotter, är det min bror eller är det min farbror. Så att företagen vet ju inte det. De vet hur mycket DNA du delar med någon annan, men du behöver själv veta mycket mer än den uppgiften, för du behöver veta från någon annan källa. Jag vet att jag inte har någon son eller någon dotter, men jag vet att jag har en far och en mor, och det är de två som är testade. Så att du måste använda andra källor än DNA för att kunna dra några slutsatser av dina DNA-träfflister. Man skulle önska att det var enklare. Och det är många som då önskar att det är enklare att skapa automatiska träd i DNA-sammanhangen. Det kommer allt fler sådana med teorier om hur våra DNA-träffar skulle vara våra släktingar. Det är en utveckling av de löv och smarta tips som företagen länge har gjort med alla träden i deras databas gentemot källmaterialet. Men det blir inte bättre för det. Bara för att vi delar DNA så behöver inte den anan som de automatiska funktionerna hos företagen föreslår vara vår gemensamma ana stämma. Det är en svår mening att snurra rätt på, men företagen och de automatiska träden kan inte veta hur vi är släkt. De kan göra en gissning, mer eller mindre begåvad gissning. Hur avgör man? Ja, man jobbar. Man släktforskar. Och detta är något som DNA-experterna är över världen är så överens om. Man behöver ha mer källmaterial än bara DNA. Man behöver släktforska. Här är ett exempel där jag har en ana som heter Brita Elisabeth Floberg. Ingen vet vem hennes föräldrar är, för det är ingen som har hittat hennes födelsenotis eller en husförhörslängd eller en bouppteckning som placerar henne med några föräldrar. Många anger att hennes föräldrar heter Fabian Floberg och Kristina Margareta. Och då blir de sådana här potentiella föräldrar överallt. Men ingen har kunnat visa en källa, till exempel en födelsenotis, som placerar in Brita i deras familj. De får ett antal barn, som man hittar i födelseböckerna. Men hon finns inte med, Brita Elisabeth finns inte med bland dem. Och hennes födelseår skiftar lite, det finns ingen födelseförsamling angiven någonstans. Jag har många DNA-träffar, men alla de är till hennes barn. Det finns inga DNA-träffar till något av de barnen som Fabian Floberg har. Och jag har själv hittat en flyttningsattest där hennes patronymikon anges, och det är inte Fabians dotter. Det är Byrilds dotter. Men tills registrerna över hela Sverige med födelsenotiser hos Arkiv Digital från 1750 till 1799 har publicerats, så har jag bestämt mig för att jag orkar inte leta igenom fler födelseböcker för att försöka hitta henne, utan jag väntar på ett register. Använd ditt släktforskningsprogram för att få bra kvalitet på ditt eget material. Använd orden möjligen, troligen, osäkert, sannolikt. Du behöver inte säga att det är exakt, utan du kan använda möjligen eller troligen. Har du inte ett exakt födelsedatum så ange född ungefär. Gör de olika analyser som finns i ditt program så att till exempel ingen har blivit 175 år gammal för att du har tryckt på fel sekelsiffra, skrivit 1800 istället för 1900. Eller skriv en kommentar i ditt ancestry-träd. Det här är en
näskusin till min farfar. Han är kopplad i flera träd till flera olika föräldrar, trots att källmaterialet säger någonting annat. Så att jag har gjort en notis, en kommentar om det, så den finns på trädet och kan läsas av de som klickar in på honom. För de med amerikanskt källmaterial, där kommer vi ju in på att en enda gång i census vet vi vem som lämnar uppgiften. Det är 1940. Då säger Gerda, vars födelseår är 1900, är 1878. Hennes ålder 1940, den motsvarar detta 1878. Det säger hon. Men hon är egentligen född 1871 enligt de svenska källorna. Och i census de här åren så varierar hennes ålder mellan 18, eller födelseåret motsvarar 1873 till 1878. Hon är gift med en något yngre man, så hon anger själv sig vara yngre än hon är. Lilly anger 1940 att hennes barn är födda i New York. 1930 står det att de är födda i Nebraska. I sina egna källor, det de själva skriver, där de fyller i sin födelseuppgift, så skriver de Nebraska. Men hon säger 1940 att de är födda i New York City. De bodde i New York både före och efter barnens födelse. Så det är samma där. Det är inte huvudsakligen en källa som ska berätta sanningen. Likadant med amerikanska attester, dödsrunor, gravstenar. Hanna, här i den dödsrunan till höger, Hannas fyra döttrar står som hennes systrar i den runan. Nils Martin Nilssons gravsten säger att han avled 1905, men avskriften av stenen nedanför bilden på Find a Grave säger 1906. Någon har lagt in en dödsruna på ett träd som säger att personen saknar barn. Fast den personen de har kopplat den här dödsrunan till säger att personen har ganska många barn. Dödsattesterna är ofta ifyllda av andra. Ofta känner de inte till släktingens föräldrar eller det svenska namnskicket med patronymikon. Emigranten som kommer hem på ålderns höst, han står som ogift man i Sveriges dödbok och i församlingsböckerna i Sverige. Och det är han för att hans fru dog i USA och barnen och barnbarnen är kvar i USA. Det här är lätt att göra när man lägger till tips och källor i sina träd. Här kopplade jag en släkting i Ancestry i veckan. Kopplade källorna och tittade inte riktigt noga. Så jag lyckades få hennes son Georg Gustav Friberg att få två olika föräldrar. Papper. Hennes första man som är pappan till sonen, han dog och så gifte hon om sig. Och då lyckades jag koppla in honom som styvpappan då, som biologisk pappa. Så att då tittar man inte när man kopplar in, så blir det lätt så här. Och så ser man jättemånga träd på Ancestry. Så då får man öppna och antingen lägga additional parent relationships, alltså att man lägger in den ene som styvfar, eller vilket jag har gjort här, eller så får man gå in och öppna och klippa bort den andra. Man behöver tänka till lite när man lägger till ett tips. Det är jättevanligt att se i släktträden. Och hur vet man vilken av papporna som är rätt när man kommer från andra hållet? Jo, man behöver in i annat material. Så, observera som repetition. Notera de motstridiga uppgifterna. Och nu menar jag inte felen i registren, utan när kyrkboken ger olika datum eller årtal eller efternamn och så vidare, födelseorter. Försök förklara de motstridiga uppgifterna, inte bortförklara dem. För risken med att, som jag har gjort nu, visa att det kan vara fel i källmaterialet när du verkligen penetrerar det, tittar på det och lär känna det, det är att man försöker bortförklara de motstridiga uppgifterna med, det vet man ju att det är fel. Det vet man ju att det är fel årtal eller det är att en inkomplett bouppteckning. Nej, de ska till exempel inte vara gifta med helt fel personer i en bouppteckning om det är din person. Så att försök inte bortförklara saker, utan, och försök inte med att det vet man ju att det är fel. Det vet man att prästen har glömt bort. Ja, men du måste kunna bevisa genom andra uppgifter om den är bortglömd. Kontrollera dina inmatade data.
Använd ditt släktforskningsprograms möjligheter till att kontrollera dina data. Olika typer av analyser som finns inbyggda, statistik, till exempel det här med ålders, så att ingen har 175 år på nacken. Titta på namnlistorna, orterna. Det är lite olika i olika program hur det funkar. Har du stavat rätt? Har du gjort rätt? Har du en massa dubbletter? Så till exempel den här som fick två papper, han förekommer ju då två gånger i mitt register. Ta några i taget. Du behöver inte göra hela din databas på en gång. Du kanske kan göra 10 i veckan. Kanske tar väldigt lång tid då, men titta igenom dem. Föreningen DIS har en tjänst som är öppen för alla. Vi gjorde den tillsammans med Lunds universitet. Den är alltså inte bara för våra medlemmar. Den heter OpenRGD. Den ser lite besvärlig ut, men du laddar upp en JEDCOM-fil och du får en analys av dina data och kan få hjälp att hitta såna här olika fel. Den finns på vår hemsida och den finns på den här adressen rgd.dis.se. Du ska kunna ta ut en JEDCOM-fil från ditt släktforskningsprogram så kan du använda den här. Och det sparas ingenting, det är inget, du skänker ingen fil till oss. Det är liksom inget som vi tar hand om, utan du kan tvätta din databas på för din egen skull. Föreningen DIS kommer att ha en monter. Vi har den redan eftersom släktforskardagarna 2021 har öppnat redan en MS-portal, så har vi en monter där nu. Du hittar den genom att gå in på sfd2021.se och leta efter utställningshallen där. Och helgen den 11-12 september, som är själva släktforskardagarna, då digitala släktforskardagar, så kommer vi att ha mässerbjudanden i vår monter. Men du kan redan nu läsa Diskologen, några nummer av vår tidning. Medlemskapet kostar 190 kronor per år. Som sagt, det är erbjudanden helgen den 11-12 september. Men några nummer av Diskologen finns där. Där finns några filmer och du är välkommen att besöka oss. Och jag säger bara, forska rätt. Lycka till. Titta över din databas om och om igen. Det är inget du gör bara en gång. Lär känna dina uppgifter som du har lagt in. Titta på dem. Lycka till och tack för mig.